Kör på en T-låt. En T-låt. Ska du ha röd, grön eller blå? Jag kan testa en grön. Tar du kassan? Följ med här! Öppna jackan. Varför? Du vet varför. Öppna jackan. Jackan, för fan! Lägg upp! Chilla! Eddie? Jag visste inte att det var dagis här. Jädda. Det är ju det. Titta va. Ja. Nej, men han är... Jag kan fråga på en gång. Eddie? Mm. Vad gör du på tisdag? Övermorgon. Nej, inget tror jag. Han kan komma då. Ja. Ja, men det ser vi. Bra, tack. Jag fixar jobb åt dig. Ja. Känner du till Landströms? Nej. Nej, jag känner chefen där, Krille. Alltså, kom förbi på tisdag. Ja, för jag hade tänkt att... Ja, okej. Okej. Kul. Tjena igen. Tja, Räkan. Nytt tv-spel eller? Nej, inte direkt. Hej. Vad är det för någon? A16 Viper Combat. Har du byggt den själv? Ja. Jag ser. Men vad fan pappa?
Jag fixar en ny! Jim! Hur går det? Har inte upp för sent än. Håll käften. Håll käften. Hej, jag är bag. Ska vi knulla? Wow, jävla äckel! Äta du och limma. Tjenare damen. Vad heter du? Fan, vad är det för syrfitta? Du har ju tappat stänget då. Pappa, det är frukost. Pappa har lite ont i huvudet. Måste sova. Det är jobbigt idag. Visst fan. Vad är det för klockan? Mjölken är slut. Redan? Mamma hade alltid mjölk. Vi behöver inte henne. Tänk inte på det. Det är sant att barnnummer tar en om man inte går i skolan. Va? Vadå, vad du säger? Linus sa det. Linus? Det är den där krulliga tjockisen på gården. Vad fan snackar de honom för? Han snackar bara en massa skit. Över. Skolan kostar bara en massa pengar. Du slipper ju läxor. Jo, i och för sig. Mm.
lite med det där jobbet idag? Jag var överkvalificerad. Ring mig sen då. Den här telefonen funkar inte. Du ska vara glad att du har en telefon. Du vet ju hur vi har den här. Ja, vadå? Om det inte var en sån jävla loser. Hörru! Vadå, ska jag säga något eller? Abonnenten du söker kan inte nås för tillfälle. Thank you.
Jim! Jim! Kille sa att du aldrig dök upp. Vad hände egentligen här? Det ser inte så jävla bra ut för mig där faktiskt. Tjena Eddie. Vad har du skitungen då? Eddie Bengtsson. Bengtsson Eddie. Enligt vittnesmål så startade du bråket och även blev anmäld av flera av de inblandade för misshandel med trubbigt föremål. Jag vill anmäla min son försvunnen. Din son? Jim. Svanström. Men hur gammal är han då? Han är 11. Ja, när hände det här då? Jag är idag, runt lunch. Hon är säkert hos någon kompis ska jag säga, jag prövar inte runt. Han har ingenstans att ta vägen. Du ska ha bort en 11-åring sådär och inte ens han. Du måste hjälpa mig. Jag kan inte se att det här är mitt ansvar om jag ska vara helt ärlig. Men hjälp mig! Ja, det där hjälper inte, ska du ha klart för dig. Thank you.
Jim Svanström, är det din son? Ja. Och du har anmält honom försvunnen. Har det hänt något? Vi körde Jim i arkivet och vi upptäckte att Jim tidigare anmält försvunnen. För ett år sedan. Av en Louise Svanström. Hon anmält. Mm. Hon sket ju fullständigt i. Vad den säger så är det Louise som är mor till barnet. Och jag är hans farsa. Är det? Det här är ingen mindre än kidnappning. Du kommer att anhållas för misshandel eller misstänkt kidnappning. Hej, har du en mobil jag kan låna? Hallå? Jag ställer en fråga. Hej, Bög, stanna! Vad köpte en orunge? Bög, det var svårt. Nej, tammar. Slå på en trygg.